Hej hallå! Idag ska ni få följa med mig på lite fest. Nej, kanske inte riktigt. Men ni ska få följa med på ett eftersök däremot. Precis varit på barndop. Fick hoppa över kaffet. För vi fick en påringning om en påskjuten gris. Som har blivit påskjuten någonstans vid lunchtid ungefär. Nu är klockan 3. Och är på väg hem. Ska sätta på mig lite mer lämplig klädsel för detta uppdrag. Grisen ska ha tecknat i skottet. Man har hittat en benbit och lite blod. Och de har varit där med ett par andra hundar och testat, men har inte lyckats. Så ja, vi får se. Hem som sagt var och byta lite kläder. Packa in lite hundar och sådär. Ska vi köra ut och kika på det. Kolla om vi kan hjälpa dem med det där. Så det är planen. Jag återkommer när jag har lämplig klädsel och är redo. Sådär, då har vi helt plötsligt fått på oss lite mer lämplig klädsel. Med tanke på vad vi ska hitta på. Men först ska vi köra och hämta David. Ni känner säkert till honom om ni har tittat på tidigare filmer. En vän som jag ofta går eftersöka ihop med. Funkar bra ihop, David och jag. Så vi ska plocka upp honom. Innan vi ber oss ut till eftersöket får vi säkert lite mer information där. Så vi kör på! Hej David! Hej Rasmus! Hur mår du David? Jag är trött. Alltså? Jag har ett älg idag. Jaha. Och nu ska du väga på sånt här. Ja, vi kör med vatten och banan. Ja, det är bra. Pigga till lite. Vad tror vi om att? Ja, jag vet inte. Du vet mer än vad jag vet. Ja. Blod. Och en benbit har de hittat. Flera grisar på plats. Hos passkjuten tror jag. Sen efter så har det kommit in en galt och fördärvat jakten lite. Jaha. När de har släppt på den skadade. Det är vad vi vet, men vi ska köra och träffa dem nu. Just det. Vad var det för grejer, vet du? Nej, det vet jag inte. Men det var flera? Ja, det var en grupp. Vi har ju väldigt skumt med snart. Ja, det gör det. Jag tänkte mig på det. Vore gott att få en timme ljust. Ja, skottplatsen i alla fall är ljus. Ja. Det var blod på skottplatsen. Ja, inte sen nu. De släppte med en gång. Jo, det var blod sen med spåret. De släppte med en gång eller? Jo. Ja, det är bara dit och kolla testen. Vi kör på. Det gör vi. Jaha, vi är igång med eftersöket som ni kanske ser. Och mörkt har det ju blivit så det är pannlampa på som gäller. Och
De har gjort det jävligt snyggt på detta stället faktiskt, för de har snitslat så långt de har haft blodspåret, och det är väl ungefär 150 meter, ungefär 200 meter kanske. Snitslat högt där de vet att den har gått, och snitslat lågt där de har blod eller något annat. Skitbra gjort. Så vi har kommit till deras sista snitsel, och där har de släppt hundar som har gått på fel håll. För vi har fortsatt spåra därifrån och haft blod med oss åt andra hållet än deras hundar har dratt. Här till exempel har vi en liten bloddroppe på ett löv. Så nu ska vi försöka reda ut här vart den har gått. Så nu kanske vi har en flyktsträcka på grejsen på från skottplats, vad kan det vara David? 300? Ja, 300 kanske. Snubbat lite har ni gjort, men det har varit lite virvel där. Ja. Så vi spårar på här med Betty och våra ögon, så får vi se var vi hamnar för någonstans. Hoppas vi att vi får kontakt. Vad är klockan? Klockan fem. Påskjuten. 9:30 idag på förmiddagen. Jag sa lunch, så det stämde ju inte. 9:30, så vi är en bit efter. Ja, det är bara bra batterier så. Vi kör på. Jaha, då krokar vi löst Basse här. Jag ska förklara strax så vi slipper lyssna på detta. Jo, så här är det, att vi har spårat med Betty. Och som förra gången vi sågs här i kameran, så hade vi blod. Sen har grisen gått över ett dike, och där har blodet avtagit kraftigt. Vi har hittat en bloddroppe andra sidan diket. Det är det enda vi har haft. Och Betty har varit lite otydlig med sina signaler hur hon vill spåra. Hon har tagit oss ut till en väg, och där har vi trott att vi kan spåra av vägen utan att vi har kunnat se något. Så vi har vänt in igen, slått ring och grejat. Men kom ut till vägen igen, men lite bredvid. Och där vi ska en passkytt ha sett en gris gå över. Efter den blev påskjuten. Från andra hållet då. Alltså inte här inne från där vi kom, utan från andra hållet. Och det är en hund som har kommit ifrån detta området där vi är, gått över vägen och sen kommit tillbaka med den grejen då. Så det är jävligt luddigt här nu. Så därför provar vi att släppa Basse här nu på spåret där vi hade sista bloddroppen. Så får vi se om han kan lösa det. Han har löst sådana här situationer tidigare. Men ja, nej, vi får se helt enkelt, för det känns som att vi sitter fast lite. Så vi testar, så får vi se vad som händer. Ja, då krokade vi lös Basse. Som har gått iväg på ett spår. Han har gått i ett dike, grisen. Och det är där vi har haft problemet med Betty. Alltså grisen har gått längst med in i ett dike. Och sen ser det ut som att han har vikt upp kanske 100 meter härifrån ungefär. I diket då, upp på kanten, så som Bassa har spårat i alla fall. Så Bassa har gått iväg 200 meter nu. Går ganska sakta på spåret. Den är frågan då bara hur långt grisen har gått. För denna hunden är extremt jävla spånog alltså. Så han byter inte. Jag har nog knappt aldrig varit med om det i alla fall, vad jag kan säga. Så vi får hoppas att han inte gör det ikväll heller. Men det återstår att se. Vi ser ju på pejlen om han får kontakt. Så vi hoppas på det nu. Och vi tror att skottet sitter i ett ben. Ett framben, va David? Ja, vi kan ju inte konstatera mer än bedöma blodet och lyssna på dem. Vi har hittat en liten benbit. Liten benbit. Den har vi inte fått se. En liten, liten benbit har hittat. Men sen har han gått ner i ett dike, och då har blodet försvunnit efter diket. Så ja, vi tror att det är så.
Men det får vi se när grisen är död. Sådär. Jag hoppas. Håll tummarna. Ja, nu vi fick kontakt här med grisen för en stund sedan. Kom och gick förbi oss på 10 meter. Vi har ett jävulska problem. Grisen har gått över en åker. Alltså innan den har gått i såläge. Och det hade Basse problem. Det blåser rätt kraftigt ute så spåret har nog blåst sönder rätt mycket. Det är ju snart 12 timmar efter. Men vi följde han på spåret. Så till slut linade han ut och kom iväg lite till om man säger. Och till slut kom det ett upptag då. Sen kom grisen och gick förbi oss ungefär på 10 meter. Flyttade sig, gick loss, gick rakt ut över ett par andra åkrar. Och har gått in en kilometer ungefär in i skogen här, buktat lite och nu står Basse och skäller ståndskall här. Så nu ska vi gå in där så fort som möjligt. Ska vi se om vi kan komma åt den. Så vi kör på. Och nu är vi 90 meter ifrån Basse. Och det står rätt tätt. Där inne den står själv. Så jag tror att vi bara går ganska offensivt. Rakt in. Redo med bössa. Ja. Vi provar. Oh!
Bra, Basti! Frispratt. Ja. Bra Basti, grabben! Vi tittar här på skottet. Aj, inga ögon. Här är skyttens skott. Tatt lite i frambenet. Därav benbitarna på skottplatsen. Jävligt skönt att få livet av denna. Den har inte mått så bra. 12 timmar efter, va? Så kan man säga snart. Det är inte livet. Det filar inte mycket. Bra grabben. Han är bra Basti. Otroligt bra arbete. Skönt att få livet av den. Ja. Det är detta man brinner för lite. Just den här känslan nu. Ja. När man ser det och vet vad... vad den har fått gå igenom liksom. Och det är rätt skönt. Ja, bra. Ja, Basti. Det är duktigt.